Så Sådär. Hur många procent är 380 watt av 25 kilowatt? 25 kilowatt är det samma som 25 000 watt. Så delen. Det hela. 380. 25 000. Sådär. Och Det jag gör här då till att börja med det är att dela både täljaren och nämnaren med tusen. Och varför gör jag det? Jo, därför då får jag 25 här nere i nämnaren. Så jag delar där med tusen. Och då måste jag dela täljaren med tusen. Och det här blir då 380. Och så sen delat med 1000 så blir det 0,380. Och så sen det här 25 000 delat med 1000 så försvinner nollorna. Och kvar får jag 25. Och sen då för att få det här i hundradelar. Så multiplicerar jag med 4 och 4 uppe. Förlänger alltså bråktalet. Annars kan jag slå det här på räknaren. Jag kan ju slå 0,380. Delat med 25. Sådär. Eller jag kan också slå 380 delat med 25 000. Det blir ju samma sak. Sådär. Men om jag multiplicerar här med 4 så får jag 100 här nere i nämnaren. Och här uppe får jag då antalet hundradelar. Så 0,380 gånger 4. Ehm, vad blir det här då? Ja, vi kan ju tänka oss att vi har istället för 38 gånger 4 så kan vi tänka oss 40 gånger 4. Det är lika med eh, 1,660 160, alltså 1,6. Men då har jag ju tagit 0,2 för mycket fyra gånger. Alltså jag ska dra bort det här eh, 0 jag ska dra bort från 160. Ska jag dra bort 8. Så då får jag 152. Och i det här fallet då 1,52. Sådär. Det där blev lite krångligt. Enklast är att slå på räknaren. Men 0,380 gånger 4. Det är detsamma samma som 1,52. Och 1,52 genom 100, det är detsamma som 1,52